Hej, hej och hallå, idag ska vi bygga bensinstation. Med ja. Mig och ja, William. Vi har ju försökt med Arvid och Malte och André förut. Men det gick inte jättebra, vi bara dog och fått gått sönder. Vilken bensinstation landar vi på då? Vi ska landa den här. Och ja, vi har en idé, eller jag har en idé, Isak vet inte om idén än. Och det var det som vi gjorde förut. Att vi ska bygga om bensinstationen. Det ska inte vara samma gång vanliga. Vi ska typ bygga en depå där man kör in i. Egentligen skulle vi behöva fler roller, men vi är bara två nu just nu. Vi försökte invita Arvid och Malte, eller Barbo och Malte. Men Barbo och Malte så här, fast de kommer, de svarar inte på våra invites. Så vi kör själva. Tack. Vi vill inte ha något paket. Nej, jag råkar skjuta på huset, William! Så jag börjar brinna? Kanske. Nej! Japp, det börjar brinna. Hur släcker man? Vatten. Okej, det här är ingen fara, tror jag. Så. Vi måste ha större. Alltså. Bä. Så. Det är bra att du har byggt tak också. Det kommer byggt någon. Jo, grappler kommer. Oh, nice. Men de har ingen bil. Nej, men vi får vara snälla åt dem ändå. Jo, nu har en bil! Isak, tanka din bil. Ah, okej, okay, bra, han betalar det. Alltså, du får lägga i parkeringsbromsen, hörru. Ta deras vapen, Isak, jag har redan. Vi får en till tanke nu. Isak, eller han ska köra fram med den bilen, så. Han tankar också sin bil. Så, varsågod. Nu är de tankade. Så. Bye bye. Vänta, har jag någon vinkel mot tjänst? Ja, jag har ju... Ah! Va? Knocka en. De var dumma. Ja, va? Vi gör det igen. Det gick ganska bra ändå. Ja. Förra matchen, YouTube, den gick ganska bra. Alltså, vi fick någon timma en kort stund och sånt där. Men vi vill ju få dem. Alltså, vi ska tanka, vi ska droppa något, sen ska de åka iväg. Det är vår plan. Men William, de är på väg mot dig. Åh nej, ska jag skjuta dem? Nej. Men vad ska jag göra då? Tanka. Jag kommer. Okej, ja, men jag kan tanka åt dem. Och så.
Jag tankar deras bil! Utan mig? Mm. Nej. Men de är redan här. Så... Jag är på väg. Om de försöker döda dig, då får de med mig att göra. De är hjärtan. Åh, bra! Han bygger stationen åt oss! Yes! Det är två defaults. Nu åker de iväg. Hej då! Men den andra är kvar här. Vänta, nu hugger han sönder stationen här. Hej då! Dödos inte snälla. Åh, tack så mycket. Kasta på han också. Ska han åka iväg nu eller? Lite här utanför. Åh! Fint det blev. Åh, en bil kommer! Jag måste in. Jag måste flytta på den här bara. Oj! En bil! Till bil kommer. Vänta, en till Blaze! Skjuter. Det var dum. Det är folk här borta. Mm. Vi måste prata lite mer, annars kan vi dumma tåka. Den här vill vi ha där inne. Så. Jag kan spraya lite roliga sprayer. Men hugger du sönder stället nu? Nej, han vill göra det till sin. Vill jag makta? Oj. Vad gjorde du nu, Isak? Jag skulle bara ställa den där. Så att den inte är i vägen. Nu kör vi. Oj. De hoppar in! Ja. Ja, de är inne så. Så, jag tog sönder rutan. Vi kommer bli så bannade. Nej, men bara i någon dag. Ja, eller bara för en match, att vi bara blir kickad liksom. Ifall vi inte skjuter någon är det väl okej? Mm. Ska vi köra pressen till macken, eller? Mm. Vi får vara lite roliga också, så... För YouTubes skull. Skjut inte mot den. Okej, ja. Vi har tunga. Vi tar deras bil. Locken. Locken! Aj! Jag brinner. Åh, vi kommer bli så bannade. Vänta, dog de? Nej. Gjorde de? Alla dog. Hur många kills har du? En. Åh nej! Det händer en! Man överlevde! Okej, okay, de spektatar mig! Vad ska vi göra med dem? Vi får ta taxin. Men där är ingen däck. Vi får springa till någon mack. Alltså den här videon kan bli kul. Men... Vi går till Saltis mack. Okej. Okay. Tråkiga, eller hur? Ja. Eller de visste inte att vi kanske, de kanske trodde att vi teamade, men egentligen byggde vi bara en. Åh! Vi har en bil. En gäst. Nej, jag tror det var difficult. Oj,
Ah, du tänkte så. Vi hugger sönder huset i mitten. Okej. För det är vägen. William, kan du hjälpa mig? Okej. Och den där var min. Är du färdig snart? Eller ska jag hjälpa dig? Nej, det behövs inte. Jag är klar snart. Vi ska bara hugga sönder golvet. Så! Och trash can. Så, då bygger jag ett eget av sten här istället, liksom. Men den här ska väl inte vara här? Så bygger jag en dörr. Jo, den här ska vara där. Det är våran lastgrej. Den här? Lastbilen, ja. Nej. Gud, vad tråkigt. Spring oss sönder, vår bensinstation. Han är 1 HP. Eller han är ingen kyl. Jag springde sönder våra bensinstation grejer. Nu får du smaka på det. Oh shit. Ja, jag har varit kickad. Jag har spannad. Jag har spannad! Och det var dagens video. Om ni gillar den, kan ni gilla den. Och ni kan lämna en tumme upp och det är att gilla den. Det var precis det jag sa. Varför sa jag det en gång till? Ja, den är slut nu. Hej då!